jag har då tillsammans med bland annat andra då Göran och Marcus Larsson gjort en studie som utgår från den skattesänkning på bensin och diesel som beslutades i fjol. Och vi har undersökt då effekterna, inte bara på utsläpp utan också ekonomi och fördelning. Om man använder samma summa, alltså 8 miljarder kronor, om den används på andra sätt än till sänkt drivmedelsskatt. Och vi har också undersökt om det går att kombinera paket av styrmedel som vi pratade om här tidigare, som liksom har lite mer önskvärda effekter både på utsläpp men också på ekonomi och fördelning än en enskild drivmedelsskatt. Typ alltså, går det att höja drivmedelsskatten igen fast på ett bättre sätt om man säger så. Och summan då 8 miljarder, den har vi tagit från fjolårets budget. Sänkningen av drivmedelsskatten, den beräknas kosta drygt 8 miljarder på sikt. Och beslutet bottnar som bekant i en vilja då att få ner priset på soppa vid pump som det heter. Och som ni vet, de senaste veckorna så har regeringen aviserat ytterligare sänkt drivmedelsskatt bland flera andra reformer. Ja, och de här 8 miljarderna då, de har vi laborerat med i en ekonomisk modell som kallas för E3ME. Där E3 står för Energy Environment Economy, ME för Macroeconometric. Och som alla modeller då så har den begränsningar, men den representerar både Sverige då och världen hyggligt kan man säga. Alla betydande delar av ekonomin finns med, energi och transportsystem finns också med, utsläpp som växthusgaser, men också då inkomstfördelning i Sverige och konsumtionsmönster för olika grupper. Och ja, det vi gjort först då det är att jämföra vad som händer om 8 miljarder används till sänkt drivmedelsskatt, sänkt inkomstskatt, bidrag till alla hushåll. Man slussar ut de här 8 miljarderna till alla hushåll. Subventioner vid köp av elbilar eller satsning på offentlig utbildning. Och det som våra resultat pekar på då, vi har utsläpp på sysselsättning här, det är att nuvarande skattesänkningar på drivmedel är ineffektiva om inte målet är att öka användningen av fossila bränslen just nu. En annan slutsats är att det finns mer effektiva sätt att spendera pengarna på dem. Oavsett om målet är att få ner utsläppen, öka tillväxten eller minska ojämlikheten. Och vi noterar också då att gröna subventioner, det visade sig vara det som minskade utsläppen mest, det är den gröna streckade kurvan. Och vi noterade också att om 8 miljarder satsas på skolan så stärks sysselsättning och tillväxt märkbart, men utsläppen påverkas inte nämnvärt. Utbildning, det är den röda streckade kurvan här. Våra resultat visar också att det är möjligt att utforma sådana här styrmedelspaket som både minskar utsläppen, som är fördelningsmässigt progressiva och som bibehåller sysselsättning och ekonomisk tillväxt. Om drivmedelsskatter till exempel kombineras med återbäring, det som kallas tax and dividend, eller dessutom samtidigt gröna subventioner, det är de gröna kurvorna här, ja då kan man både minska utsläppen samtidigt som fördelningen blir mer progressiv och sysselsättning och ekonomisk tillväxt ökar. Vi har också prövat att kombinera skatt på höga inkomster, alltså typ någon slags värnskatt, med att använda sådana skatteintäkter till gröna subventioner och utbildning. Och det leder också till minskade utsläpp, minskad ojämlikhet, högre sysselsättning och ekonomisk tillväxt. Och nästa steg för oss är att undersöka effekten av höjd och minskad reduktionsplikt, alltså inblandningen av biobränsle i bensin och diesel. Reduktionsplikten har som bekant varit en nyckel för att nå klimatmålen för transporter, men som bekant så har regeringen sänkt reduktionsplikten nu på grund av effekterna på drivmedelspriserna. Och det vi tänkte göra det är att jämföra effekterna av sänkt och höjd reduktionsplikt på utsläpp, BNP, sysselsättning, fördelningsmässigt för olika grupper. Och frågan blir återigen då om det går att utforma sådana här styrmedelspaket som både kan få ner utsläppen, nå transportmålen, har en god fördelningsprofil och stärker sysselsättning och ekonomi i sin helhet. Och därefter har vi tänkt att ställa den här frågan. Kan skatt
för de allra rikaste bidrar till att minska utsläppen. Alltså vi vet att ekonomisk ojämlikhet är ett växande problem. Vi vet också att förmögenheter och höga inkomster är kopplade till stora utsläpp. Och samtidigt så vet vi att en klimatomställning kräver finansiering. Så frågan här är lite grann om det går att slå liksom 2 flugor i en smäll. Det är i alla fall vad ekonomer idag som Joseph Stiglitz och Thomas Piketty har föreslagit, och det är också något som börjar diskuteras allt mer även på internationella toppmöten. Så vi vill alltså undersöka effekterna av skatter på förmögenhet och kapital och kapitalinkomster, på utsläpp, tillväxt, sysselsättning, ojämlikhet och konsumtion. Och se vad som händer om sådana skattemedel också då används till gröna investeringar, utbildning och välfärd eller till omfördelning. Alltså styrmedelspaket som baseras på den typen av skatter. Ja, det var egentligen vad jag hade tänkt att säga. Den här bilden har Marcus lagt in. Jag tror han vill med den poängtera att det vi gör, det vi försöker undersöka är högaktuella politiska spörsmål idag. Åtminstone om man ska tro de här pressklippen. Tack för mig.